Chili. Duktig du är. Bra. Ligg. Bra där. Sitt. Chili. Chili, kom. Kom. Hej. Bra. Andra tassen. Ligg. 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 Duktig du är. Ja, det är duktig Simon. Rulla. Chili. Hej. Rulla. Han kan det här. Nu är jag helt inne i korven. Så. Rulla. Nej. Ligg. Rulla. Bra. Det var bra. Se vad hon säger. Hon säger ifrån. Ja, det gör hon. Ja, han har ju så tjock päls. Du kan ta koffret. Oj! Ja, vad gott! Oj! Ja, bra!
Hon pojsar.